är våran tvättstuga. Och ja, det är väl platsen där det känns som att jag tillbringar ungefär hälften av mitt liv. Vi har väl även här försökt gjort lite smidigt av det så att det inte ska bli allt för stökigt med all tvätt som faktiskt blir i ett hus med många barn. Så vi har tvättkorgar där man har mörk tvätt, vit tvätt och sen en för rött och rosa och så det är lätt för barnen att veta var de ska lägga grejerna. Ordning och redan, den är bra. Vi har även förvaring sen när tvätten är upptvättad och torkad så lägger jag ner dem i såna här lådor som vi har numrerade då efter ett för varje barn. Simon är äldst och sen Filip, sen jag och sen blir fyra, femma och sen sexa och sen sjua. Jag är nummer tre och jag är nummer fem. Jag är ett. Jag har fyra.